föddes vid det salta hav där vreda vindar går. När längtan kom, min far tog om min skuldra och talte så: sök gärna flickor i varje hamn, men minns vad jag har sagt om havets dotter. Stolta stad, är jag nu glad, för glömmer ditt prål, ditt buller, larm och skrål, dina slott och torn, Movits blås i ditt horn. Böljan slår, båten går, bland jakter och skutor Spanjefaran står, segelstinn går snart in i Cadix och Dublin. Stilla, nymfen sjunger och sefiren följer hennes stämma. Klang och skott, kungens slott. Medlem i Nordkaparen, Tore Nyblom. Vi har fått föredrag och vi har fått guidning. Vad har du att säga? Hur kan du sammanfatta det här med 3,5 ord? Väldigt bra och väldigt kunnig kille. Skyarna höjs och ögat hämt förnöjs. I en åldrig dal syns en arsenal. Här har vi Andreas Hauge, va? Ifrån MMU Utstäng. Varför tycker du att Stockholm är så bra? På grund av de trevliga svenskarna. Och det är ju en glädje att kunna kombinera flotta människor med flotta byggningar och historiska, värdefulla saker, som för exempel Vasa här nere. Men var inte det bara en gammal brähög? Brähög? Ja. I Norge så vill vi se det, att det är en fantastisk uppbevaring av träverket, trävirke, genom så många hundra år under vatten. Ja. Och hur man får tak i dessa svära eiketräna är ju också ett mysterium. Ja, verkligen. Ja, nej, men vi går vidare. Tack. Ja, tack. Vi har fått det Vi har framför oss vilka då? Torsten Lind och Bertil Björkman. Och ni är med i föreningen som heter? Vasamuseets vänner. Ja, och vi tar lite snabbt syftet med den föreningen. Det är en stödförening till Vasa och Vasamuseet. Okej. Men efter det här jätteprojektet som ni har redovisat för oss, vad blir nästa? Att återhämta sig, skulle jag säga. Ja, det var i alla fall kanon. I den här storleksordningen, det blir det. Det var i alla fall kanonkul. Tack. Ja. Och vi är på dyktankshuset och ordförande Lasse Nordenberg försöker tugga ur. Men medan du tuggar så kan jag ställa en fråga som du kan tänka till på. Nu när du har varit här i Stockholm igen, varför tycker du att Stockholm är så mycket bättre än Göteborg? Har jag sagt det? Nej, men har vi haft trevligt? Ja, vi har haft jättetrevligt. Ja. Och det var ju tredje, så att säga, möte med ubåtsklubbarna nu. Och, ja.
Nu har vi haft besök i Karlskrona, vi har varit på besök i Malmö hos Utre och nu sist i Sjöholmen här. De har ställt upp fantastiskt där uppe. Vi har haft jättetrevligt igår på hotellet och idag har vi då varit på Masamuseet och fått en jättetrevlig genomgång. Av både amiraler som här föredrag. Och nu avslutar vi dagen här på dyktankhuset på Djurgården. Vad gjorde ni på Skeppsholmen då? Skeppsholmen gick vi runt och fick en guidad visning av Bosse Eliasson som berättade i stort sett hur Stockholm såg ut från år 1400 och fram till idag och hur det har ändrat sig där med. Det mycket trevligt. Ja. Bosse är väldigt duktig i Stockholms guide. Han går runt och guidar i bussar och så vidare. Mm. Gjorde detta nu under en 3 timmars promenad. Kanon. Mm. Tack.